Du är välkommen till Göteborg, till ett glittrande glatt Göteborg. Den brusande hamnen bjuder dig stora famnen till ett jäga och strö sin gyllene röda ton när lyktor tänds på andra sidan bron. Han var förstås som en av oss en gårdapojk, en gårdapojk av noblaste modell. Till över oss parken han ofta klättrat, med fjällan men sällan så åkt han på propp. Som står med sin gamla fela på gator och torg, i gamla goa Göteborg.